De ser bättre ut. Ja, Lars Pinkoff heter jag. Jag jobbar för närvarande på ICTech. Och faktiskt mitt uppdrag är att jobba med de här sakerna. Som jag kan berätta lite mer om sen. Och det jag ska prata om är ITS, som betyder Incompatible Time Sharing System. Kort översikt för presentationen. Vad är ITS? Kan vara bra som om i början. Också mycket fokus på bakgrundsinformation, historia, vilka speciella värderingar och finesser som finns i ITS. Och sen på slutet lite mer om vad som händer i nutid, och så tänkte jag visa lite program på slutet också. Men så är det också många som undrar, vem är jag och varför håller jag på med detta? Jag började som ungdom basic på en VIC-20. Men gick ganska snart över till assemblyplanering på en 68000 processor. Jag läste den här boken, fast den svenska översättningen, på biblioteket. Och det är en ordbok med hackerjargong. Och det är ganska mycket av det som är där kommer ifrån ITS och liknande datorer som fanns på den tiden. Jag har också blivit lite intresserad av retro-datorer och lagt till stöd för PLP11, en minidator, till Minutils. Och sen när jag gjorde det så var jag kikade på PLP10, som är det jag ska prata mest om idag. Som är en stor dator också. Mejlade till ett företag och frågade: hej, vill ni ha hjälp med att porta Minutils till den datorn också? Så sa de: ja visst, eller ni kan gärna ha hjälp med att porta GCC. Så det höll jag på med i 2 år. Men det var för snart 20 år sedan, så jag håller på med det här av och till en del. Vi får se. Det är lite topp där, tror jag. Så. Nu då, vad är ITS? Det är ett operativsystem för PDP-10-datorer. Det skapades 1967 på universitetet MIT i Boston-trakten. Och man körde det ända till 1990, så det var en ganska bra period för operativsystem. Och det är känt bland traditionella hackers och programmerare. För att det var väldigt öppet allting, och man hade källkod för allting, och man fick verkligen dyka in och hacka och programmera så mycket man ville. En liten kontrast till vad som fanns innan ITS, också på MRT. Det fanns CTSS, Compatible Time Sharing System, på en IBM-stor dator. Och lite efter det så började man spela Multics, som kanske är lite mer känt. Som körde på en annan typ av stor dator. Den första CTSS var lite mer fokus på att vara kompatibel med tidigare IBM-operativsystem med hålkort och lite sådana mindre interaktiva program. Och Multics var ett väldigt långvarigt projekt, för om man först skulle sitta och planera det i flera år och sen implementera och så vidare. Och som vi ska se så är ITS lite annorlunda mot de här två. Man började med det här operativsystemet på MIT:s AI-lab för artificiell intelligens alltså. Man skaffade först en PDP-6-dator, som vi ser på bilden, det är just den som fanns där. Den körde man först utan operativsystem, så att man fick boka tid och turas om att använda den. Men ja, de som programmeringsentusiasterna gillade verkligen att ha en hel dator för sig själv, men ledningen tyckte att det var effektivare om planerare och forskare på labbet kunde dela och köra den samtidigt. Så då skapades det här operativsystemet 1967. Och det liksom byggdes upp från de tidigare
enanvändarverktygen som fanns. Som man kan visa lite sen, tänkte jag. Och det kom lite som ett alternativ till de här två, CTSS och Maltix. De som använde här och programmerade det kallade sig hackers på den tiden. Jag tar lite annan betydelse när det är utmanade grejer som tycker att det är något ärovärt att kalla sig. Är det du, Johan? Jag var en brukar ha stora fäck. Här är en som inte hade så mycket skäck på den tiden, det är Richard Stallman som jobbade på det här OLAB. De skrev det här operativsystemet för att få saker och ting gjorda utan några hinder i vägen. Till skillnad kanske från Maltix, som liksom var lite mer akademisk. Man satt verkligen och tänkte flera år innan man började skriva på det. Och de flesta programmen i här är väldigt interaktiva. Så fort man trycker på en tangent så händer det någonting. Inte att man ska mata in en bunt med hålkort eller någonting som var IBM-system på den tiden. Och lite mer att det inte ska finnas några hinder är att det finns inga lösenord. När man kommer in på systemet så kan man börja jobba med en gång, men man behöver inte ens logga in. Och det finns inga rättigheter på filer, utan alla kan läsa och skriva allting. De tyckte bara att det var onödiga hinder när man ska göra någonting. Och det finns fanns väl källkort för allting, numera så har väl en del gått förlorat, men vi har väl det mesta i alla fall, som tur är. Så man kan verkligen studera systemet i en minsta detalj om man vill. Och även gäster fick logga in från nätverket. Var det någon som ville hindra dem? Ja, ledningen ville hindra dem. Men det var ju, det såg också hackersamma till att det gjordes inte, men ja, på senare tid så fick de lösenord. Men då var det vanligt att ha sin tomma strängen som lösenord. Eller så kunde man fråga Stålman och så fick man hans lösenord. Ja, ni får gärna ställa frågor under tiden. Så det var det bra. Efter den här första perioden med en PP6 så skaffade man en PP10 strax efter, som var en ny generation. Snabbare, mer minne, mer tillförlitlig. Och man byggde till virtuellt minne för den, som PP6 aldrig hade. Och även strax efter det här då, i en följd av några år, så grundades nätverket ARPANET, som är föregångaren till internet, och det anslöt man sig till. Man känner till Ethernet kanske, så det är som heter Robert Metcalf som gjorde det. Och han var faktiskt den som gjorde det första nätverksinterfacet till just den här datorn. Som är en av de två nya ytterligare maskinerna som andra grupper utanför AI-labbet skaffade för att köra LTS. Vad står PDP för? PDP består för Programmer Data Processor eller någonting i den stilen. Och det var tillverkaren Digital, eller DEC, som började med den sent 50-tal. Då hette den bara PDP, och det var en lite mindre minidator, och det var ganska revolutionärt på den tiden att man kunde ha en mindre dator som kan bara en person använde. Den stora tillverkaren på den tiden var IBM, som hade jättestora datorer, och man fick inte komma åt efter de här operator som fick allting. Så det var lite mer personlig, och efter PDP så blir det PDP-4, man får över några här. 5 och så sen 6 som är föregångaren, och så 7-8 blir det 10 som är nästa modell i den serien som vi kallar PDP-10 nu då. Så de numrerade sina olika modeller, men en del är liksom samma familj. Och PDP-6 och PDP-10 kallas ut samma arkitektur. Lite mer generellt om PDP-10-familjen då. Den första, som ju var PDP-6 egentligen, kom 1964. Och på 80-talet så
slutade man tillverka dem och kring 1988, jag vet inte exakt, men ungefär där så slutade man att komma med mjukvaror och uppdateringar också. Så det är ungefär den tidsperioden. Så den första var ju PDP-6 som vi talade om innan. Och sen PDP-tiden hade en processor som man brukar kalla KA-10. Så de är nästan synonymer PDP-6 eller KA-10. Och efter det så följer flera ytterligare generationer på processorn. De här kallas också PDP-10 eller DEC-10 eller DEC-20. Det var lite speciellt jämfört med nu för att ordlängden var 36 bitar, alltså inte en jämn potens av 2. Men det var vanligt på den tiden, de här föregångarna från IBM och så hade också det. Och så vitt jag förstår så är den en anledning till att man får 10 siffrors precision i flytalen. Den adressrymden är 18 bitar dock. Och det var en poäng med det. För att man hade även LISP, programmeringsspråket LISP i åtanke, som kom ungefär den här tidsperioden också. Och då kunde man få in 2 adresser i ett ord. Och i LISP är en så kallad konsel central, för det är så man bygger upp listor. Ena halvan pekar på ett element och andra halvan pekar på nästa konsel, så man bygger upp en länkad lista på något sätt. Så i någon mening var detta en tidig hårdvara för att köra LISP. Den har ett väldigt stort och trevligt instruktionsuppsättning som många minns med glädje fortfarande idag om man pratar med dem. Och maskinen var väldigt populär på det här nätverket ARPANET. Jag vet inte exakt, men kanske en tredjedel eller hälften eller någonting som där var PDP-10-datorer. Den var väldigt, väldigt populär och stor på sin tid. Och här har jag känner in en liten bild på en av de minsta PDP-10-modellerna. Även den minsta tar ju gott och väl ett rum då. Man ser 3 stycken skåp här, bara de 3 själva processorn. Sen är det minnen och band och diskar och sånt. Sen runt mitten av 70-talet så var det en storhetstid för ITS. Man la till ett nätverksfilsystem. Så mellan de 3 och strax 4 maskinerna så kunde man dela filer transparent. Det kan vara det första nätverksfilsystemet. Jag har inte hört talas om det tidigare. Istället för text och även viss mån vektorterminaler så skapar man en terminal med bitmappad grafik. Det var ganska nyskapande på den tiden. Och inspirerat av ett liknande system från Stanford på amerikanska västkusten så la man till de här tangentborden. Man kallar den här typen lite space carrot för att de har så väldigt många tangenter. Det kan finnas liksom inte bara skift och kontroll utan även meta, hyper, topp, super och använda sådana modifierade tangenter. Och om vi hoppar över här så spelar det stor roll för Emacs som först kom till det här operativsystemet. För där använder man gärna metatangent när man ska spela sådana här kommandon. Så det kommer från den här typen av tangentbord. Det har börjat att man skaffade även en fjärde dator som var den senaste och största och snabbaste modellen på den tiden. Och de 4 var i stort sett, ja det var liksom de huvudsakliga maskinerna som någonsin körde ITS. På 80-talet så spelade det sig lite vidare men annars så var det liksom ett positivt för några enstaka datorer bara. Och slutet av storhetstiden så gick ARPANET över till TCP/IP tillsammans med resten av världen så man hängde med där och skrev till TCP/IP-stack för ITS så den kan vi använda idag. Här är förresten den här senaste KL10-datorn då. Men även ett enstaka system kan ha väldigt många processorer. Vilket är lite roligt om man gillar att testa olika datorer för att PDP-10 var själva huvuddatorn som man loggade in på. Alla program och utvecklingsmiljöer också där finns där.
Den gamla PDP6:an som man började med, den hänger fortfarande med. Och var kopplad på samma minnesbuss som man kunde framera på PDP10:an och skicka programmen till PDP6:an och testa lite och så. Så där kunde man köra sina standardprogram och spel och annat som man gjorde på den tiden. Sen fanns det ett liknande system med delat minne mot ett flertal PDP-11:or som är betydligt mindre minidatorer. De är snarare liksom ett kylskåp istället för ett rum. Så det var liksom den tidens mikrokontroller kan man säga, för att där hittar man olika periferienheter och så. Och två andra processorer man kunde hänga på den här minnesbussen var en som heter CONS, som var den första speciella LISP-maskinen. Det är ett viktigt namn, för CONS är ju viktigt i LISP då, och uppföljaren heter CADR, som ju är LISP för element nummer två i listan. Keops var en specialmaskin för att observera schack. Speciellt hårdvara, speciellt mikrokod. Och man fanns även andra, en GT40 som rent av inlagt var vektorskärmar, men och även minidatorer i sig som man kunde programmera. Och alla verktyg, all mjukvara, all utveckling för det här fanns på systemet. Så det är väldigt smidigt att utveckla från de här hjälpprocessorerna. Men vadå, den Keops processorn, ja, den kunde bara schacka alltså? Eller den var extra bra på reglerna och sådär eller? Ja, precis. Det var liksom en accelerationsprocessor, ungefär som en grafikprocessor, men man kunde skicka över uppgifter till den. Och den kunde evaluera positioner på brädet och räkna ut vilka drag som man får och inte får göra och sådana saker. Så det är liksom, ja. Var hårdvaran speciellt byggd för just schack? Ja, det var den. Så tur du kan visa den här. Vad bra att ni var intresserade av just den. Ja, jag har pratat mycket om program och maskiner och hacker och sådär, men faktiskt var ju det här precis det ett främst steg för forskning på AI-labbet och andra grupper på MIT. Och här har jag upp lite olika grupper då, robotarmar och andra saker som automatiskt kunde även se saker och greppa med en arm, forskar man på. Programmeringsspråket Logo utvecklades till stor del här på MRT med de här datorerna. Det är lite känt för att man har en så kallad turtle som man kan rita med på golvet eller på skärmen om man har den här gången. Programmeringsspråket LISP utvecklades också till stor del och lite mindre varianten Scheme också på ITS. Och som jag sa lite innan där så gjorde man LISP-maskiner. Här är nog just den andra generationen med de statliga föräldrarna. En av datorerna var den snabbaste, var dedikerad för programmet Maxima, som är för symbolisk matematisk hantering. Integrera och leverera och förenkla och sådana saker. Så föregångaren till MATLAB och de här som finns nu. Och även lite datorgrafik och nätverk. Jag tog med det som man kallar router nu, som heter en IMP, som var noderna i ARPANET. Som heter en minidator. Lite av de speciella finesser och begränsningar som finns. En som de är väldigt stolt över, men som också kan vara lite svår att förklara, eller vad som är bra med det, kallas för PC Loosering. Det innebär att en process kan aldrig observera en annan process när den är mitt inne i ett systemanrop. Till exempel om det är en debugger och ett framma debugger eller liknande. Vad som händer är om en debugger vill titta på ett program och det är inne mitt i ett systemanrop, det är att man antingen backar tillbaka eller kör färdigt delvis så fort som möjligt. Så
Som sagt, jag har inte riktigt känt på varför det är så jättebra, men de är väldigt smarta. Lite som nutidens proc-filsystem så kan man se processer som filer. Man kan öppna dem, läsa, skriva, minnet och sådär. Och även då de här anslutna processorerna kan man se som filer och läsa filer på samma sätt. Det som är lite speciellt också är att användargränssnittet när man loggar in liksom kället eller skalet, det är debugger. Det, om man tänker efter så är det ju perfekta verktyg för att starta och ladda program och manipulera dem och sådana saker. Det kan vara lite kryptiskt också om man är normal människa. Men det var väl ganska vanligt. Men tänk, även C64 är väl sån, om du nu betraktar BASIC som språket? Ja, det är ju lite liknande att man har liksom direkt tillgång till maskinen. Mm. Fast på den här tiden så operativsystemen, de hade ju bara med de här vanliga kommandoradarna. Gränssnitten, man skulle ett kommando och lite argument. Ja, det hade redan kommit dit så att säga. Ja, och det var det normala redan då. Mm. Men apropå sådana här användargränssnitt så de flesta applikationer är väldigt likande Emacs på så sätt att man skriver kommandorna och är ofta ett tecken med eventuellt modifierare så man kan liksom trycka kontroll, meta, x och sådana grejer. Även där debuggen funkar på det sättet. Så det gör att när man använder lite så känns det lite som att man är där i Emacs och som man jobbar med processer istället för text. Drivrutiner i vanlig user space hade man också. Som man ju pratar om lite nu för tiden. För de här robotarna så behöver man kunna styra dem i realtid, så det hade man också. Schedulerare som klarar det. Och ungefär liknande som cursors på Unix nu för tiden så kunde man spela fram som kunde manipulera X-terminaler utan att veta vilken modell det var exakt. Och sen lite på slutet olika begränsningar. Man kan inte ha en katalog in i en annan katalog så allting är bara på en nivå. Och filnamnen är lite speciella för de är 6 plus 6 tecken. Med syntaxen med ett mellanslag mellan. Så man får begränsa sig lite när man döper filer. Den andra halvan, den sista 6 tecknen är ofta siffror som är versionshantering för filer. Det är rätt smidigt. Sen efter den här storhetstiden så kom det en fas med en nedgång. De äldsta datorerna började bli dåliga hårdvaran och supporten från tillverkaren skars bort så man fick göra så med dem. Så under ett tag så fanns det bara en enda, den här KL10 som körde. Men 1985 så fick man tag på något av den sista modellen som kom. Och det är en sån här, så den är ganska liten och vänlig. Och just den som står där finns på ett museum idag och var den sista som körde ITS på MIT här. Men man portade till ITS till de här och körde vidare ända till 1990. Och den här KL10 skickades faktiskt till Sverige, datorklubben Stacken i Stockholm. Det var en stora plan att använda dem, men tyvärr fick de byta datorhall och de fick rummen själva och det var så att den hamnade i ett förråd och stått där tills idag. Lite av de här speciella applikationerna som ITS är lite känd för ibland. Lisp pratade vi om, den dialekten man andra kallades Mac-Lisp. Inte för Macintosh utan för att AI-labbet och de andra MIT-grupperna där de jobbar under ett paraplyorganisation som kallas Project Mac. Som sagt, det är Maxima, symbolisk manipulering kallar vi, och kom också från det projektet då. Emacs har vi pratat om, finns fortfarande idag i en ny implementation av Richard Stallman som även skrev nästan på den första implementationen som han har i stort sett skrivit en rakt av fast bytt till ISP som språk i en liksom
Mac är egentligen inte makros då, utan det gör det. E-max menar du? Ja. Nej, det är faktiskt makros. Fanns det inte någon E-max-aktig editor som typ han Java-gubben skrev också? Jo, precis. James Gosling. X-max. Innan Stålman hade skrivit GNU E-max så var Gosling E-max, eller G-max, ganska populär på Unix och Supermax BSD-datorer. Och Stålman, han lånade ju lite kod och det var lite bråk över det och till slut så skrev han om all kod så att det inte fanns någonting längre. Och förra året tror jag det var mejlade jag James Gosling och frågade om han kunde tänka sig att släppa loss den här koden nu, och det kunde han nu. Oh. För han fortfarande grinig på Stålman. Har han släppt koden nu på det? Gosling? Gosling, ja. Ja, han godkände att jag gjorde det. Så nu har jag ett GitHub och så står det med en massa gamla olika E-max-varianter. Håller du vidare eller är det någonting som jag tänkt publicera någon annanstans? Koden finns där och man får gärna titta på den. Jag tänkte inte göra så mycket med den själv. Okay. Nu kan det vara roligt om någon vill köra den på en modern dator. Okay. Det är ett temat för robotar som man forskade på. Hade en så här virtuell robot som kunde manipulera lite geometriska former och ta emot textkommandon skrivna på vanlig engelska. Det var lite revolutionerat på den tiden. Och det kallas Shrlu. Det var så att tala. Något att göra med att det är de vanligaste bokstäverna i engelska. Inte de alla, utan de mest vanligaste på något sätt. Ja, i alla fall. Detta heter Mainsword. Och jag tror det är den första multianvändar first-person shooter-spelet. Som hade varit lite labyrint, man kunde springa omkring och skjuta på varandra. Och slutligen här har vi omslagsbilden för Zork. Som var inte det allra första textäventyret, men det som verkligen blev populärt och slog igenom och gjorde att det blev väldigt populärt på hemdatorer och sen på 80-talet. Detta arvet från ITS. Själva Glimp-projektet då startades utav han Richard Stallman som har dykt upp flera gånger under kvällen här. Han jobbade ju i ITS och gillade den här filosofin med öppna system, fri mjukvara och så vidare. Och skapade sen GNU-projektet. Så det kanske är lite anledning till att vi har samlat Sverige idag då. Han gjorde ju även första versionen och andra versionen. Ja, första versionen av Emax och sen den versionen som finns nu, som finns för Unix och Windows, macOS och så vidare. De två nästan största dialekten utav Lisp som finns idag, en är i Emax och den andra heter Common Lisp som är en slags standard. Båda de två är väldigt lika den Mac Lisp som man hade på den sidan. En detalj i Emax och några andra program heter unexec. Allt var ett problem för GNU Emax. Man försökte nämligen bygga en rudimentär binär, starta upp den, ladda in filer, populera den med olika data och så vidare och sen dumpa ut den till disk. Så att man får en ett nytt program som man kan starta mycket snabbare sen. Och det kallas unexec i Emax. Och det är alltid vart besvär och man får alltid hacka det när det kommer nya operativsystem och sådana saker. Men det är väldigt, väldigt typiskt. Det är så man gör med väldigt många ITS-program så att det är liksom en teknik som är kopierad rakt av från ITS. Det funkar mycket bra. Infosystemet som Stålman förespråkar i GNU-projektet är rakt av en kopia av det som fanns i ITS. Man kan till och med använda samma filer fram och tillbaka om man vill. Sen det som kallas job control i Unix. Det är lite ingen slump för att en process kallas job i ITS. Och Unix hade knappt någon job control i början. Men en av dem som jobbade med ITS och flyttade över
till Kalifornien, Berkeley. Jobbade med BSD Unix. Han ville gärna ha samma finesser i Unix, så han kopierade stort sett det som fanns. Så Ctrl Z som man gärna trycker i Unix för att pausa en process, det är precis som i ITS. Och även populära verktyget More. Eller uppföljaren Less i Unix. Kommer rakt av från ITS där det finns inbyggt i operativsystemet. Och slutligen Meta-tangenten. Det finns fortfarande ett tangentbord med Meta-tangenter. Och det är i stort sett anledning till att många tycker Emax är bra och det kommer från ITS. Men det är inte bara dystert. Det har kommit ett nytt hopp på senare tid. Redan några år efter att man stängt av ITS på MIT så var det en som gjorde en emulator som kunde köra ITS. Och det finns flera svenska kopplingar här för att Rysator är en datorklubb i Linköping. En Rysator-medlem tog den där emulatorn och satt ett ITS-system på internet i 2001 som man kunde logga in på. Det skapades en färdig distribution, färdiga disk-image-filer då, som man kan starta med en gång med alla program och filer och allting färdigt. Och man gjorde även lite olika verktyg för de speciella protokoll och filformat som ITS använder. Den andra svenska kopplingen är att Update, som är en annan datorklubb i Uppsala, har en wiki för ITS. Och slutligen, här har vi en bild på en FPGA på ett kretskort som emulerar PDB-10 och kör ITS. Och sen slutligen det som jag har gjort lite nu i några år. Det är att jag verkligen restaurerar ITS från grunden lite mer. Istället för att använda de här färdiga systemen. Och det går jag in mer på här. Så det jag gör är att jag botar från en virtuell magnetband. Image-filer på vanligt filsystem då, som jag pratar läser. Och med hjälp av de här banden så går man upp datorn och startar speciella verktyg för att skapa filsystem på en emulerad disk då. Och på det så laddar man på operativsystemet och en assembler och lite andra verktyg. Sen bygger assemblern om sig själv. Och sen bygger den om ITS. Sen byter man om, botar man om på disken då med ITS installerad. Och sen kör man på och bygger upp över 200, snart 300 program från källkod, nästan allihop. Så det är liksom inte bara ett mappfärdssystem, utan all källkod finns där, alla byggskript finns där och så vidare. Och det gör några till, vi använder lite mer moderna metoder nu då, så vi har issue tracking på GitHub. All koden finns på GitHub. Vi har continuous integration, så varje commit byggs. Så har en timme ungefär, kanske skulle ta en vecka för en riktig dator. Och vi fixar en del buggar och sådär, till exempel år 2000 var det ett problem. Allting finns att beskåda på GitHub. Jag vill inte visa det något speciellt, men det kan man titta på om man är nyfiken. Så jag tänkte köra lite demo och faktiskt visa de här programmen en del. Hur man botar. Hur man först kommer in ett verktyg som kör innan operativsystemet och kan läsa upp filer och starta dem från disken. DDT heter debuggen. Man kan köra den standalone och debugga ITS. Om man vill så finns det en annan variant som kör i operativsystemet som är själva använda gränssnittet då. Så jag tänkte visa Emax och lite annat smått också. Får en fråga? Jag vet inte om du har... Hur kom du in på det här?
Även om man som ung och gillar hackerprylar sa att det här är ett jävla hopp. Jag antar att du inte hade tillgång till en sån här jättedator. Nej, precis. Som barn, du vet. Nej. Hur kom du in? Eller varför? Är det rent historiskt intresse eller är det där? Ja, jag sa det som ett litet frö där som barn när jag läste om de här datorerna. Nej. Och sen när man kom in och började läsa på internet och ljusnät och där så fanns det ju fortfarande många entusiaster och lite prat om det här. Så att... Blir det ett historiskt intresse eller finns det någon teknisk... Ja, jag blev lite intresserad av historiska datorer och program, operativsystem och så. Men det är ändå rent tekniskt ganska roligt att hålla på med för att det är ett litet behändigt system jämfört med vad finns nu då, som man kan verkligen lära sig det mesta på hela datorn. Ja. På tal om historia, har du några bra lästips på datorhistoria och sånt? Ja, jag har en liten lista med böcker. En del har läst och en del ska jag läsa senare, men... Den kan jag kanske dela ut sen på något sätt då. Tack. Antingen om kontakta mig eller Johan eller någonting. Så det löser ut. Tack. Ja. Det är några fler frågor så gå in på demo-biten och dela. Så här ser toppnivån utav git-repot ut. Och som ni ser så finns det en länk som heter start. Det är ett behändigt skript för att starta allting. Så detta startar ju själva emulatorn och konfigurerar upp den med disk-image-fil och sådana saker. Så måste jag läsa så här för jag ser inte att jag ser. Ja, det första man kommer till är alltså diskdump. Med program för att läsa och skriva filer från disk som körs innan själva operativsystemet då. Vad är det för slags emulering eller är det vilken maskin? Vad är det som kör du vet? Ja, det är det. Gjort. Det är inte jag som gör. Jag bygger på det mycket annan andra. Ja, ja, men okej. Men det är alltså en emulator som skapar upp en virtuell PP10. Och alla periferienheter och vi jobbar även på extra processorer och sådana saker. Så det den gjort är att den har botat från disken. Den läser ett speciellt botblock där man har installerat det här programmet då. Och den här miljön var ungefär så det var på PHP6-datorn innan man gjorde ITS, så att det var sådana här program. Som kunde läsa från disk eller magnetband eller pappersremsor. Och $ är egentligen Escape. Eftersom man använder Escape är det mycket så ser ut som dollar som ska kunna se vad man gör. Detta är en lista utav filer från den katalogen man brukar bota ifrån. Så här finns en hel del sådana olika standalone-program då som inte kör på ITS utan kör på hela datorn. Till exempel Space War. Kommer ju först på en PB1-dator men man portar inte alla möjliga sådana här, även den här datorn då. Det är ett av de första grafiska spelen som gjordes. Och Teco hette den editor man använde innan, Emacs. Den körde man också då, på PB6-datorn innan. Och till slut så själva ITS är ett vanligt program som man startar här då. Så den enkla syntaxen för att starta och köra fram är bara att skriva namnet och enter som nu är laddat. Och först kommer man in i debuggen DDT innan ITS har startat upp. Så här kan man titta in i programmet och sätta brytpunkter och sådana saker. Det är något intressant på adress 1000 kanske, ja, en instruktion och så kan man inspektera lite här minnet. Är väldigt, om man är ITS-kraschad så är det väldigt bra att kunna gå in och inspektera och debugga och sätta brytpunkter och sådana saker innan man startar här. Men vi ska inte göra så avancerat här utan vi ska bara starta och då är det liksom meta-G eller ja, man trycker här. $G som det skrivs då. En kort fråga om ITS. Är det skrivet i assembler eller använder man ett högnivåspråk?
allt i operativsystemet, eller ja, kärnan i TSR-assembler, PT10-assembler. Men det är väldigt trevligt också att det är, ja, det är närmare C kan man ju säga, i abstraktionsnivå, för att man har mycket makt och så också. Den skriver Saab, det är den ursprungliga koden från 60-70-talet. Vad sa du? Det är den ursprungliga koden från 60-70-talet, skriver Saab. Ja, mycket har utvecklats kontinuerligt sedan 60-70-talet. Man ser olika spår, olika lager och utveckling, olika människor som har jobbat i omgångar och sådär. Är det mycket som har gjort efter datorn skulle användas, alltså typ 90-talet? Nej, inte mycket. Minimalt underhåll. Dels vill vi ju försöka behålla det här vackra som det är. Och det så är det så många som jobbar och har tid med det. Wayland-stöd och sånt. Vad sa du? Wayland-stöd och sånt. Nej. Det finns något grafiskt stöd som hade Space Force. Ja, det finns det. Faktum är, var är mitt grafiska fönster? Det vet jag inte. Det skulle det varit. Ja, vi kanske får vänta lite med den biten som jag tänkte visa. Nu har jag i alla fall startat ITS och den har... De här bitarna är bara för att den inte hittar en nätverksserver med tid. Men i alla fall så har vi kommit fram att nu är vi på konsolen här som systemet använder, men vi kan logga in här. Så nu är vi i ITS, inga onödiga prompter här. Vi kan titta på samma katalog som vi såg innan här. Punkt heter den. Ctrl F för att lista. Där ser vi ju samma filer då. Och så lite datum också kan vara tydligt. Behöver som sagt inte logga in eller inga lösenord eller någonting, men ofta så vill man ange sitt namn. Så man skriver det och meta U så loggar man in. Nu är jag i din hemkatalog. Kan man lista användarna? Nå, det är inte lätt. Man kan lista alla filer i systemet. Eller alla kataloger menar jag. Och ofta så har ju varje användare en katalog. Och vissa speciella program har också en egen katalog. Men här, många av de här är användare. Och vi har behållit de kataloger och användare som fanns på den tiden. Så att... Vad är Stormans katalog då? Vi plockar bara över enstaka fyra eftersom de behövs, så att det är inte så många där nu. Men det har någon risk, man vet vad man med de ursprungliga fyra. Ja, det finns backupar tydligare från den tiden. Och ett tag så var de allmänt tillgängliga också. Så speciellt tanken var att de från MRT som hade använt att de skulle kunna hämta sina egna filer. Men eftersom det är liksom läsbart för alla så finns det även privata brev och sådana saker där i. Så att, sen tog de bort de filerna, men någon hade tagit en kopia på dem så att de liksom cirkulerar lite halvhemligt nu. Men man ska ha lite respekt för att det inte är allmän information utan en... I viss mån så var det privata saker som fanns där också. Fast ni är inte det på det historiska dokument? Jo, det gör det ju. Så det är en liten gräns där när går det från en personlig information till historien. Det vet inte jag. Ja, och de flesta lever och mejlar med dem ibland. Men tänker på att det finns typ file permissions och inloggningar. Finns det exploits? Utan något slag. Privilegieskalation kanske inte är så intressant. Det finns något med det. I och med att det är så uppbyggt så kan man få tanken att det är ingen utmaning att försöka hacka. Utan man kan till och med gå in och patcha rakt i det körande operativsystemet om man vill. Så det finns liksom inga begränsningar. Man får göra vad man vill. Så det är ingen sport att försöka hacka det på det sättet. Fast något drama vid tillfället, det är något som inte är sånt med andra. Förvånansvärt lite.
Man kunde även se vad alla gjorde. Man kan, om det är flera användare inloggade så kan man få upp den andres skärm och se vad de gör hela tiden. Så att, det var lite så man kände på sig att gör man något dumt så får bli straffad för det. Eller så kan man, om man gör något dumt mot någon annan så kan man göra det tillbaka hur lätt som helst. Man var väl inte så festad som man talade om. Och kan ju köra igång Emax bara för att visa att det inte finns. Det är lite mer spartanskt så här. Vi kan ladda in själva utgiftshjälpkoden om vi vill. Så här ser det ut när man använder Emax. Det är i stort sett samma klienter, kontroll N och P och F och allting som man styr med. Fintenter fanns inte på den tiden så det lämnar sig snabbt. Och meta x info är precis som nu och ser också ganska likt ut. Det här är lite långsamt. Men simulerar inte hastigheten på förr? Vad sa du? Den simulerar inte hastigheten på förr utan det är snabbare? Nej, ja, det mesta är snabb, mycket snabbare än på den sidan. Så här kan man ju se infosystemet som är väldigt likt det som finns i GNU idag och här finns väldigt mycket dokumentation så det är liksom ett helt universum att dyka in och lära sig om man vill. Jag såg att källkoden du visade innan hänvisade till copying-filen. Ja. Vad är det för licens? Är det strong copyleft eller är det något BSD-liknande eller var var man då? Men nu står det 99 där i och för sig så ja, det är precis. Väl... Moderna. 1999 så släppte MIT några filer under GPL. Mm. Så det är ju trevligt, i alla fall några har en känd licens. Allt annat var en okänd licens. Jag använder lite på, med förhoppning om att MITs avokater inte ska tänka mycket på det. Men på tiden när det här användes aktivt, då var det ingen licens, men man Nej. Använde det liksom i... good faith, eller vad ja, man säger. På den tiden var ju att sälja mjukvara, men inte ens en affärsidé. Nej. Så många delade ju fram så fritt med varandra. Innan vi vet. Ja, precis. Men var det Stallmans koden släppte då, eller var det helt random grejer som släpptes i det? Nej, själva operativsystemet, eller kärnan i själva LTS då. Det finns mycket mer, men de hade inte... Tid att göra mer kanske. Sen hade jag just tänkt visa det här grafiska systemet. Men jag undrar vart det fönstret tog vägen. Så jag kan leta lite. Nej. Och, här. Det finns en magisk ställe för att komma ut i emulatorn. Det är lite fel. Om ni ursäktar så kan jag stänga ner här och kanske starta igen. Det är lite trevligt att se. Så här stänger man ner lite. Det här tänkte jag inte göra. Nu gör jag ju bara den tråkiga Linux så. Ursäkta, Knu plus Linux. Ska du stå om man har varit långa med? Så, här kommer jag stå blappad. Jag kan flytta den lite åt sidan. Vi har den vektorbaserade skärmen man ser på bilden eller? Ja. En spaceboard då? Ja, som ni efterfrågat så börjar den visa här. Det funkar inte perfekt, men jag vill varna. Kommer att blinka lite här, tror jag. Fast det är som det är stjärnor i bakgrunden som man ser det bra. Och här kommer lite skepp här nu. Eftersom jag inte konfererat riktigt rätt så flyger de omkring lite slumpmässigt och kraschar med varandra och sådär. Men ja, som ni ser,
Det är inte riktigt på dagens nivå på spelen. De har det på Mountview på Computer History, sen har de kört en Peter väl? Ja, stämmer. Ja, har ju fått den applikationen. Han är där som en sån här, som på spelen. Då har vi den. Men som jag sa tidigare så hade man en massa extra anslutna processorer och en av dem var en PDP-11 då, som var lite mindre. Och på den så utvecklar man till stor del programmeringsspråket Logo, som är en lite förenklad disk för barn kan man säga. Och det finns faktiskt en PDP-11-emulator i ITS som vi kan använda för att köra här. Så här kör ni nu i den här emulatorn då. Här är själva emulatorns display, så lite register och status och sådana saker. Men de tre andra ska kunna visa tre emulerade PDP-11-vektordisplayer. Jag har inte lärt mig hur man ska hantera det här. Gick vi igång häromdagen. Så nu ska vi kunna se att man fått upp en liten symbol som ska symbolisera en sån turtle. Vi ser att man kan se samtidigt här. Och man kan skriva sådana här grafiska kommandon då för att styra den och rita linjer och sådana saker. Ja, det var lite höjdpunkten på den. Så nu pausar jag den här. Och slänger in ett annat fönster som visar de här rasterbaserade displayerna. Det är också lite under utveckling så lär jag vad den här sätter av, tycker jag. Schackdatorn sa ni. Den har vi inte emulerad än. Men vi har lite blockdiagram. Vi ser så att det blir rätt här. Jag gjorde vår hårdvara i kallsystem på den här datorn. Men det byggde de för att de forskade på... Ja, schack. Det var lite artificiell intelligens så nivån var på den tiden. Här har vi då en kallprogrammet. Och faktiskt detta då är ett blockdiagram över den här schackdatorn. Sen har vi lite olika register, en MUX som skickar ut i en buss och ja, olika saker lite och lite som hållbara människor säkert förlorar. Men inte jag. Men är det kommandostyrt eller? Eller är det kommandoradsstyrt? Ja. Detta är lite annorlunda för det kommer från Stanford och portades till ITS. Men från en annan PDP-10-docker. Så det finns en annan emulator som är emulerad i det operativsystemet som där framåt kör under. Då. Och jag kan inte det här framåt så jag tänkte inte visa något mer än bara den här bilden. Då. Ja, och det var väl i stort sett det hela. Så att, ni tänkte att jag skulle avsluta med kommandot för att logga ut. Jag ska inte fråga om det finns några frågor, utan vilka frågor har ni? Ja, yeah, if I can start. Yes. I'm really interested to know how is your community? How it works today? Is there a community? How active is the community? How widely that is spread, and we're about 4 people globally. Yes, you are quite unique. One in Sweden, one in Germany, one in England, and one in the USA. Have you made contact with any original developers of the system? The original, yes. Yeah, I disturb them with the email questions every now and then. Sometimes they answer, sometimes not. They're not interested in helping out, I guess. Some people just see this as old, ancient, uninteresting history, and some are very happy to hear it again. So it's a wide range of responses. Yeah.
Du visar den här raster-displayen. Ja. Och pratar om Stanford. Finns det någonting från Xerox Parks som har letats in här? För jag vet att Xerox köpte ju in PVP-10, va? Nej, de fick bygga sina egna. För de fick ja, så var det, för de fick inte köpa dem. Precis, men de ville gärna köpa ett par. Ja, jag har varit på dem och försökt hitta något, men jag har inte hittat något än. Så det som jag såg här är från Stanford universitetet då, deras AI-lab, där de också använder PVP-10-dator. Ser också var ju kanske i närheten, men inte riktigt samma. Ja, de låg väl fysiskt väldigt nära varandra? Och... ja, inte bland allt och så vidare. Nej, jag kan inte alla de ställena, men det var ju Kalifornien i alla fall. Så. Mm. Ja. Var det Lisp-maskinen? Om PVP-10 var det? Ja. Ja, den gjordes med Lisp i åtanke, men det var ingen riktig Lisp-maskin, för att det gjorde man sen. Maskiner som verkligen körde Lisp och nästan inte annat. Den hade i alla fall ett vanligt assemblerspråk och den hade Fortran och man skrev C-kompilatorer och sådana också. Så det var lite mer en vanlig maskin i den bemärkelsen, men man hade ju Lisp i åtanke i alla fall. Så den kanske den första maskinen som gjordes lite för Lisp. Adressrymden var 18 bitar, men hur stort var minnet normalt? Ja, 18, 12-18, det blir ju 256 kilo ord. Det är ordadresserat. Så att ungefär, om man säger att ett ord innehåller 4-5 tecken, så ungefär 1 megabyte i storlek. Det är max då, normalt? Max för en process. Sen själva, precis som på en 32-bits PC, så kan man ha mer minne än en process kan se. Så att det hade man här också. Hur mycket minne kan man ha? Den största datorn här kunde ha 4 megaord. 4 meg. Vad sa du? 4 meg eller? 4, alltså ungefär 16 megabyte kan man säga då. Okay. Kostnaden för det måste ju varit i ja. Miljonrangen. Ja. Ja, det var dyrt. Men de hade pengar från ARPA då. Militären bakom. Men att de sa att vi forskade i AI så fick de mycket pengar. Men det funkar fortfarande. Ja. Ja, fler frågor? Men körs ju vanligt kernel, antar jag? Ja, visst. Ja. Det är ingen kernel-grej här, utan det är vanliga. Jag vet inte vad ni använder, men inte vanligt speciellt. Ja, det är det man ska komma åt Ethernet för att skriva och läsa och skriva paket. Det kan kanske bli bra att vara root eller om det finns något annat sätt, men ja. Det är det enda i så fall. Kan man blata stöd för att bryta bitarna så kan man koppla till bitarna? Ja, kan man göra. Ja. Fast det kan vara bra att ha en brandbil. Det är botnätverk av den. Ja. Det är ju några som kör så att vill man testa så går det att logga in över nätet. Ja. Går det att mina bitcoin? Ja, men inte snabbt. Men de är mycket bättre. Men jag tänkte, de systemen, alltså körs de bara på universitet eller är man då så att säga kommersiellt hos företag liksom? Ja, de var väldigt populära på universitet och så, men även stora forskningsföretag mot inriktning mot forskning då, som ser också har nämnt. Och BBN var bland annat så stort i Boston som var med och byggde ARPANET och så, så de hade, många sådana hade tidigare datorer också. Var det Unix som konkurrerade ut OSSL? Vad hände? Var det bara att det var omodernt? Och... ja, den här med adressrymden var ju begränsad, mm. Så redan tidigt 70-tal började man känna av den och man hade ett litet hack som gjorde att man kunde få 30 bitar som sett adressrymd istället. Så att det var ju hyfsat, men det var ändå på utgång så att tillverkaren de gjorde den mycket mer populära VAX-datorn som ofta körde Unix eller andra egna operativsystem. Så att de ville satsa på den istället, så till kundernas stora ramaskri så stängde man ner den här PDP-10-serien och många lämnade dem som kunde. Det får vara ett stort trauma. Men nu kan man ha sin egen på en sin egen laptop eller Raspberry Pi. Eller... när jag kollar på en handikott så får man se mobilen till verkligen. Ja, jag kan säga att det är väldigt många som testar att ansluta sig och blir säkert förvirrade.
Ibland kan man skriva över saker med XQP, men vi kan inte vara överens om. Så vad är planerna? Där det står i lagret alltså i Stockholm så är den gamla Filipetian, var det? Mm. Det är egentligen hemligt, men det har tungt och skickats till ett bra ställe. Vilka var? Vad sa du? Vilka var? Nej, tyvärr. Nej, jag har inte plats. Men, ja. Och inte alls någonting med det att göra, men jag nu jobbar för ett museum i USA som har sådana här datorer. Så de fick mig lite pengar för att göra sådana här jobb, så det är trevligt. Så har du varit där och fått köra barndikter liksom? Nej, jag har aldrig varit där, så jag gör allt jobb på distans. Ja. Hittills. De vill mest att jag ska bygga det i emulatorerna och skicka färdiga disk-image-filer som de kan bota upp. Så de har en emulator som låtsas vara en disk och kopplar sig på bussen och servar de här filerna. Det var sin FPGA, sa jag, ni hade nog köpt på. Finns det en för det man kan... Nej. Han som utvecklat den är lite grinig. Det är tydligen andra som har tagit den och sagt att det här är mitt studentprojekt. Så han vill inte dela med sig. Men det finns lite andra som håller på och sånt. Det är mycket rutinare, måste det bli. Ja, det smidigaste är ju mjukvaruemulatorer. Men hur många sådana PDP-maskiner finns det kvar? Du sa att det fanns en i Sverige och sen ett system i USA. Jag tror det kanske finns fyra i Sverige fortfarande. Ha. Som ingen har skrivit. Och i USA finns det de flesta för att göra tillverkarna var det. Men hur stora serier var det på de maskinerna? Ja, det rör sig om några tusen. Ja, ah, okej. Okay. Men man tänker på att varje användare, eller varje dator hade kanske 100 användare. Inte samtidigt, men totalt kanske så att det var ju väldigt många som använde dem totalt. Bortsett från museum, vet om det är någon som kör fortfarande? Nej, inte i produktion så att säga. Det finns garanterat. Ja, militär. Det var jag hörde någon på Kommunikationsmuseet som berättade att det var en sån, de köpte han på slutet av 90-talet ett bokföringssystem i Tyskland och han vägrade byta. Han sa att jag dör sen byta ett annat nytt än slutsängen var det. Ja, nej, men det är sådana gamla frågor. Det finns fortfarande en liten marknad för att underhålla. Men just de här tror jag inte körs längre. Var inte de här mer inriktade på forskning och IBM dominerade bankmarknaden så att säga? Så att... Ja, det var liksom mycket forskning och flytal och... Ja, sådana applikationer. Då vill du ha prestanda, så att... Ja. Ja. Men det är så mycket kvar att göra nu då? Som... Ja, det är konstigt att ju mer jag gör det, desto mer upptäcker jag som behöver göra. Så att jag känner mig väldigt överarbetad just nu. Ja, men ingen sådär hål eller förlorad källkod eller... Alltså, nej. Alltså historia, alltså vita fläckar på kartan, så att säga. Det är ingen som liksom kvar att fylla sådär. Det finns, men det viktiga grunden finns där och det mesta källkoden finns där och vet hur vi ska använda och bygga allting och så vidare. Så att det är väldigt bra, det ligger bra till så att säga. Det finns det alltid mer och mer om man upptäcker, men det är ju mer i utkanterna. Vet ni om det finns ja. Saker som har gått förlorade så att säga, att man kan hitta referenser till saker som inte finns? MRT har backupper. Ja, så att allt finns egentligen. Många band har blivit dåliga och oläsbara. Men att de har tagit många fullständiga backuper över lång period så att om man pusslar ihop filer från olika band så kan man få ihop en del. Ja, men det är fortfarande inte enkelt så att säga. Nej, det är inte enkelt. Och det är en svår process att få fram varje fil också. Så det går långsamt också. Så man får liksom ta några filer, undersöka dem och så spåna vidare. Ja, vad kan det finnas mer så får man välja fler och så vidare. Så det tar lång tid också. Men är det någonting du gör eller är det någon som gör det jobbet? Ja, jag sitter och studerar det här och gör listor på intressanta filer då. Så lämnar jag till en person som lämnar till en annan person som gräver i MRT:s filer. Du har skrivit några egna program? Ja, lite grann. Mycket är underhållsjobb här, men det är roligt att göra lite egna saker också. Hur skulle du beskriva assemblerkoden för PDP, den såg väldigt siskig ut, eller väldigt mycket instruktion så att säga. Tittar man på 68K så känns ju den nästan lite riskig för att du kan göra det mesta i alla riktningar och med varandra och så vidare. Ja, den är väldigt ortogonal som man brukar säga då, så att
Och det är lite riskigt på så sätt att varje instruktion är ett enda 6-bit ord. Så det finns en 9-bitars opkod så att det finns 512 grundinstruktioner och sen finns det lite olika varianter på dem så att man kan liksom läsa från minnet och lägga till ett register eller man kan addera till minnet och så. Olika sådana. Så att det finns liksom alla de varianter, gånger och alla operationer så att det är väldigt ortogonalt på det sättet. Och själva assembler har också många finesser så att man kan istället för att skriva en label med en kodsnutt och hänvisa till den någon annanstans så kan man inom hakparenteser skriva det direkt där det används. Så lägger assemblern själv det på ett ledigt ställe sen. Det gör att man kan förenkla mycket hårdt. Man kan nästan göra som högnivå if-satser på så sätt. Och mycket makron också då, och mer avancerat man kan göra i C så att man kan automatisera mycket kodgenerering man vill. Hur integreras någonting då som kodprocessor, som schackprocessor? Är det en utökning av assemblern eller är det en helt separat maskin som, ja, som interfacear? Många av de här sitter på minnesbussen, som man kan, eller en separat minnesbuss egentligen. Man kan läsa och skriva sitt minne. Men man utvecklar allting på IJS då med en egen assembler eller... Ja, ja men det är helt separat. Ja, en egen kod. Du sa att du pratade i GCC, så visar du C nu också i... Ja, det företaget vill ha GCC kanske främst som en korskompilator. Jag sa att det vore trevligt om den körde på operativsystemet. Det var ett annat operativsystem då, men i och med att GCC kan räknas som ganska stort för de här datorerna så var det väldigt intressant. Kanske då backenden finns där i alla fall. Hur mycket har du sett framför riktig PDP? Vad sa du? Hur mycket har du sett framför riktig PDP? Ja, precis. När har du jobbat med riktiga PDP-10? Alltså, en grej som jag ska göra för det museet är att ladda de här diskarna med ett operativsystem på en riktig dator. Så det gjorde jag väl i förrgår eller någonting. För att då kan man nämligen, när man kopplat in konsolen, alltså den som man skriver kommando till datorn över en seriekort och så vidare, över SSH och så vidare, så att jag kan komma åt den på distans. Och även den här disk-emulatorn då kan man placera filer och konfigurera för att använda mina disk-image-filer. Så det var en upplevelse att faktiskt få pilla lite på en riktig dator även om jag var på distans. Ja.